Ja, hej där. Nu är jag med er. Och jag är ju ute i buschen här lite grann. Och tänker faktiskt köra en jägarpannkaka. Jag hör och häpna. Och det här blir ju då en fläskpannkaka i panna. Så det är lite annorlunda tappning faktiskt. Så, då kör vi. Så. Stoppa upp den här. Dumpat. Det var lite på minussidan här på förmiddagen faktiskt. Så att jag kör med bensinköket här idag. Det tog vi på. Och här har vi då lite rimmat fläsk faktiskt. Jag skulle börja med det då. Sådär. Ja, som ni ser, det går ju väldigt fort med det här i alla fall. Sen fräser jag bara på den här lite grann, så jag grundar den lite innan jag drar på själva pannkakssmeten helt enkelt. Så förkör jag den här lite grann då. Bryner den lite grann. Ja, det är lite roligare mat det här kan jag säga än den här frystorkade maten. Men det går ju fint det här när man är ute på de här lite kortare turerna över dagen bara. Så, och då kör vi på lite grann så här då. Det passar väldigt bra då. Och jag har ju även ärtsoppa till det här faktiskt. Så jag kör ju lite annorlunda ordning här då, i och med att det är ju pannkakan som blir själva huvudnumret i den här filmen då. Och det här är ju en sån här vanlig ärtsoppa som man hittar på ICA då. Som man bara värmer upp. Sen käkar jag bara direkt ur den här soldatpannan så att säga. Det är alldeles förträffligt. Jo, det är ett fräset på knyter. Så att jag kör inte med vanlig vetemjöl i den här pannkaksmeten. Jag tål helt enkelt inte det. Utan jag har en alternativ produkt då. Så det brukar resultera i att pannkakan blir lite skörare och kan bli lite blekare också i färgen än vad den normalt blir om man kör med vanlig vetemjöl kan jag säga. Men väl så gott, det kan jag försäkra. Jag ska testa det här och se om jag kan vända på den här då. Jag kan försäkra att det här blir riktigt smarrigt alltså. För det här är ju en anrättning jag har kört ett par gånger faktiskt. Det kan jag försäkra. Och givetvis lite kaffe bakpå. Som pricket och drivet. Börjar hundarna samlas här. De känner att det luktar mat.
Ja, nej, det var ju lite finare väder idag också. Det har ju varit ganska grådassigt här. Så då passar jag på att sticka ut en liten sväng faktiskt. I det fina vårvintervädret. Mm. Ja, men det där tror jag på faktiskt. Nu ska jag skicka på den här på tallriken. Ska vi på ärtsoppan och värma den lite då. Mm. Så någonting. Jag tänkte att ni skulle få se det här underverket. Mm. Ja, det blir riktigt fint det där, det kan jag försäkra. Tänkte att ni skulle få en liten titt på det där faktiskt. Då ska vi se. Mm. Här såg det ut då på min matlagningsplats. Ja, ja, det är riktigt, riktigt trevligt det där. Det kan jag försäkra. Faktiskt. Och med det så får jag tacka för att ni kikade in här en liten stund. På min matlagningsodyssé här. Ja. Säga hej då till boven. Ja, tack för att ni tittade. Hej så länge.